Älskliga blommor små, sina kalkar nu öppnar på vår mark. Evert Taube, Olle älskar Evert Taube. Och jag hörde faktiskt den sången i morse, så tänkte jag, ja precis så är det ju. Alltså blommor kommer ju, eller växter kommer ju upp hela året. Det är inte så att det bara är på våren, men det är något särskilt på våren. Det är faktiskt det. Vilken prakt! Det är blommor och det är blad överallt. Så vi kan inte ens se husen som ligger runt omkring oss längre. Och det är så mycket som kommer upp. Så det är härligt, särskilt på våren. Jag hade tänkt att jag skulle prata om vårlök, för att det var så att i våras dök det upp en vårlök i våran trädgård. Och det hade jag aldrig gjort förut, och jag tycker de är jättefina. Så jag blev väldigt glad, och nu har den blommat över så jag kan inte visa er den. Ni får titta på teckningen som jag gjorde då, för det hann jag göra innan den vissnade bort för tiden. Alltså vårlök är ju vanlig över hela Sverige. Det är inget särskilt med det. Det är en vanlig liten växt. Den är så diskret och så växer den i gräset, så det är inte alltid man lägger märke till den. Men kan ni tänka er att den där lilla löken malde man till nödbröd förr i tiden. Snacka om nöd. Små överraskningar som man får av sig själv i naturen är ju alltid roligt. Jag sa att det är mycket som växer upp så här års. Och naturligtvis växer det upp kärs, och det växer upp maskrosor, och det växer upp ganska mycket löktrav här eftersom vi är nära stan. Och det får man väl rensa bort om de är i vägen. Men jag kommer inte prata så mycket om ogräs den här gången. Oj vad hundarna skäller. Och det är inte våran hund heller, kan jag tala om. Men i alla fall, vi fortsätter med ogräset. För sen är det ju så att det är också en del som man verkligen vill ha som dyker upp. Jag måste bara visa er våra julrosor som växer här. Titta här ska ni få se. Titta. Överallt små bebisar. Och det är inte säkert att de bebisarna blir så särskilt kul. De flesta blir säkert lite grådaskiga. Men en och annan blir faktiskt väldigt fin. Och det är... Så det är värt att kanske gräva upp några stycken och sätta dem. Jag brukar tänka så här att det är som om blommorna tittar fram och så säger de, är jag välkommen här? Och för det mesta, om det är till exempel små julrosor, så är de välkomna, och i det här fallet så kommer jag nog att flytta dem, för att jag tror inte att det är någon optimal växtplats. Kanske sätter jag dem i krukor till att börja med och ser vad som blir. Jag får se. Men jag för ett samtal med växterna i alla fall. Du är välkommen, eller du är kanske inte så välkommen. Det beror på vad det är för någonting. Det här med trädgård, det är ju inte natur. Det är tämjd natur, kan man säga. Så att jag tämjer naturen. Och det är inte detsamma som att jag tvingar den. Ni vet, jag pratar om hur jag håller på att trugar blåsippor för att de ska bo här. Och det är ingen höjdare, men jag måste visa er det också. För det är faktiskt så att det finns två plantor här, och en av dem har faktiskt blommat. Jag kan se att den har sina frön. Ska vi titta? Blåtuppar, och ja, de har massor med namn. Och det där med namnen är oerhört komplicerat faktiskt. För Linné
kallade dem vid ett namn och, nu, och sen har man kommit på att nej, de tillhör inte anemonsläkten, de har en egen släkt. Hepatiker har med lever att göra, så att de har, väldigt ofta heter de någonting som har med lever att göra. Man använder dem som medicin förstås. Titta här, det är blåsipsblad. Och titta där får ni se. Här är frösamlingen. Och där är en planta till. Tror ni att jag lyckas den här gången? För det finns nämligen en sak till som är ganska häftig här. Här är det en slinga. Alla ni som kan allting om trädgård vet säkert att det här är Linnea. Och den, jag tror att jag har satt en Linnea-planta. Men titta får ni se. Den har spridit sig lite. Vi får se om de lyckas. Jättekul i alla fall. Det är ju så som jag sa, att man tämjer naturen, man tvingar den inte. Det är lite grann som i Den lille prinsen, ni vet den där boken, jag kan läsa ett stycke ur den. Lille prinsen frågar räven om han kan leka med honom och räven svarar: jag kan inte leka med dig för jag är inte tam. Och då frågar den lille prinsen: vad innebär det att vara tam? Och då svarar räven: det innebär att fästa sig vid någon. Om du tämjer mig så kommer vi behöva varandra. Jag kommer vara den enda räven i ditt liv. Och så tystnar räven och ser länge på den lille prinsen och säger: tämj mig. Tror ni att det finns en blåsippa som kan säga tämj mig till mig?